YP 913 ska du tituleras. Eller egentligen kanske YB 05P 913. Och ditt släp, det ska tituleras UBF03 YP 2120. Det är ju viktigt med titlar. Bör vi förresten säga rälsbuss eller motorvagn? Det är en omstridd fråga. Vi kanske inte ska fördjupa oss i denna. Men rälsbuss låter väl lite mer inbjudande att få åka med ändå. Denna orangegula rälsbuss med släp levererades till SJ 1957 av Hilding Carlssons mekaniska verkstad Umeå, som tidigare hade levererat sina kända blekgula rälsbussar. Rälsbussar av den blekgula typen hade ju förlängt livet på ett antal trafiksvaga linjer, då en rälsbuss med förare i princip kunde ersätta ett ångtåg som ju krävde både lokförare, eldare och tågbefälhavare. Detta utvecklades vidare med dessa enheter, där ju ännu ett steg togs, då ju en förare kunde köra upp till 8 sammankopplade enheter. I de tidigare rälsbussarna krävdes det ju en förare i varje buss. Denna buss och detta släp skänktes 1970 till Järnvägsmuseum, då persontrafiken samma år försvann på smalspårsnätet i Västergötland. Lite längre fram i tiden köpte Anten Grävsnäs järnväg bussen och släpet, då enheterna sedan 1970 hade förvarats hos AGJ. Både bussen och släpet är drygt 15 meter långa och drygt 260 centimeter breda. Bussen väger nära 14 ton och släpet nära 11 ton. Tänk förr när dessa fordon med bara 891 mm spårvidd susade fram genom det svenska landskapet i hela 85 km per timme, eller ibland ännu mer, då det ju går att köra enheterna fortare och då alla förare på den tiden inte höll så hårt på hastighetsgränserna, i en tid långt innan det fanns ATC. Idag går dock bara fordonen fram i maklig takt i max 50 km i timmen på AGJ. Hela ekipaget kan ta omkring 80 sittande passagerare. Och det går ju in en hel del resgods i resgodsutrymmet. Ett utrymme som en gång i tiden hade trallgolv, då det förekommer en hel del fisktransporter i detta utrymme. Och då fanns det även galler för fönstren för att skydda dessa vid godstransport. Strålkastarna, de ger bra med ljus, och kronorna pryder här ännu gavelgrindarna. Föraren sitter ännu öppet och har god kontakt med sina passagerare, kanske för att föraren då och då även fick klippa biljetterna om konduktör saknades. Enheterna styrs av elektriska impulser från föraren som sedan styr pneumatik och bromsarnas hydraulik. Eleganta, enkla och funktionella lösningar för sin tid. Som denna multikabel och denna slutplugg. En slutplugg som flyttas till andra änden av tågsättet när körriktningen ändras. Här lyser vattenkaraffen med sin frånvaro. Den som alltid fanns här utanför den minimala toaletten, där det som lämnade kroppen gick rakt ner på spåret. En toalett som endast fick användas ute på linjen och inte vid stationsuppehåll. 2 kupéer finns det i alla fall. En för rökare och en för icke-rökare. Allt var ju ändå inte bättre förr. Den raka Scania 8 startar fint. Och snart kan vi ta en tur. Men frågan är då om vi ska sitta i bussen eller i släpet. Vill vi lyssna på motorljudet eller åka tyst och fint? Har du riktig tur kanske du kan få sitta på den tomma förarplatsen och titta på hastighetsmätaren. Eller att bara få sitta och titta ut över landskapet. För att sitta i en rälsbuss eller ett rälsbussläp som gungar fram på en mindre svensk järnväg en sommardag. Det är svensk sommar.
Det känns nästan som att sitta i en rullande glasveranda. En glasveranda som du kan se så mycket mer från av landskapet än från modernare motorvagnar, där du ju tyvärr varken kan se banan framåt eller bakåt när du reser. Visst andas dessa fordon 1950-tal, både på utsidan och insidan. Och det är inte så konstigt att de fick normalspåriga kusiner, både dieseldrivna och elektriska, vid namn Y6, Y7 och Y8 för de dieseldrivna och X16 och X17 för de elektriska. Men dessa är trots allt kusiner. De har lite olika tekniska lösningar jämfört med de smalspåriga fordonen. Det märkliga är att det är lika roligt att åka med dessa legendariska rälsbussar som att sedan passera över ett böljande gult sädesfält under en molnfri himmel en vacker svensk sommardag.